Så, nu funkar det. Varmt välkomna ska ni vara till oss på Attefalls fabrik. Vi befinner oss just nu här uppe i vackra Söderköpings kommun. Processat fram ansökan, tagit fram alla handlingar som kommunen kräver. Jag har sen fått ett startbesked och tagit in en kontrollansvarig som löpande har godkänt våra olika steg i processen. Häng med! På plats kommer en slutanmälan göras till kommunen och den kontrollansvariga kommer gå igenom de olika delarna. Då står vi här efter en lyckad leverans. Ja, vad säger du? Verkligen, jättenöjd. Kanon. Hur kände, var det nervöst när huset... Jag var lite nervös när jag låg och hängde upp i luften där. Jag tänkte att kommer det passa? Men det allt gick som smort. Från killarna tyckte jag att det var en piece of cake. Flexibelt, man kunde ha individuella val som vi har fått. Och, väldigt smidigt. Okay. Vi är kanonnöjda. Och ansökan och så till kommunen har fungerat bra också. Ja, det enda som jag tycker var strul, det var egentligen kommunens anläggning av Vattenfalls hus. Mm. Det var väl det som var det största problemet snarare än relationen med leverantören av huset. Och förväntningarna på konstruktionen och byggandet av huset och så, har det... Ja, men det har motsvarat. Jag tycker väldigt finishen på inredningen är verkligen kanon. Det är verkligen jättefint. Mm. Vi är jättenöjda. Kul. Och nu har vi Lauris gänget bakom oss här i kameran som ska slutföra de sista delarna och göra finishen på huset. Sen är det klart att bo. Ja, vi ser fram emot det. Tack så jättemycket. Tack själv.